Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen och det här är Teardown där vi ska ta och planera och sen exekvera en plan för att vi ska stjäla en massa saker här inne. Och det var ganska svårt, det är en stor bana, det är många objekt, vi får se om vi kan hitta på någon vettig plan här. Och vi ser här att det är som en cirkel, och då tänker jag, där är så, det här borde vara början och så går vi runt så här. Då ska vi bara först hitta första objektet. Och här har vi det. Sweet. Tänker vi börja här. Vi flyttar på dig för du är lite i vägen. Brum, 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 brum. Förstöra lite vägg för att vi kan. Ja. Så att om man börjar här. Och sen ska ta sig dit. Hur tar man sig dit? Eller kanske att vi undrar om du är längst ner. Vi börjar egentligen närmast här. Pang ner så. Upp till dig. Dig. Ställer en bil här. Åker runt hela faderullan. Och hit. Det här med snön är skitsnygg tycker jag. Riktigt nice. Nu åkte vi fel. Så är du parkerad här. Då tycker jag att det här blir slutet. Då vill jag ha spraycan. Och så bara så att jag vet var jag ska åka. Boom. Finito. Hej. Puff. Tjaff. Kabadaff. Tycker om Teardown? Glöm inte tumma upp klippet. Så ska vi ta reda på vart nummer två är då. Så vi går bakvänd ordning. Här har vi den. Så att om vi tar sikte på dig, ska vi se. Så hoppar vi ner i det här hålet jag råkar göra. Jättefint. Och då vill vi gå runt här, ska vi se. För att det är här vi kommer. Och så vill vi bara hopp, hopp, ner här. Dit vill vi, så. Och då kommer vi till del 1. Del 3 då? Då har vi där borta. Däråt. Det var inte så svårt att lista ut den i alla fall. Tänk bara för att så sätter vi en planka här också. Upp. Pomp. Kommer vi lätt över här. Springer upp här. Och vi gör så här enkelt. Schmack. Schmack. Inga problem. Så har vi en liten planka så här istället. Upp. Mycket bättre, lättare. Mask. Och då tar vi den. Oh, valuable. Då är vi sista. Main target. Så där. Nu tror jag vi har en plan. 10 minuter tog det, men man måste ju lära sig innan man gör bort sig. Okej. Okay. Test nummer 1. 3, 2, 1. Kör! Så, och så vänster här. Fan, där skulle vi fixa till lite kanske. Och så drar vi bara upp här. Tar den där. Vidare ner här. Bam. Får lite ont i foten. Jag har missat någon. Jag har missat någon. Det där är inte bra. Ah! Den enda här borta också. Sula! Då har vi trucken där. Vi kan ställa en annan bil och sen försöka ta oss upp här lite smidigare då. Vi bygger en trapp. Jag är upp här nu. Det gör jag. Tänkte först jädra vad lätt det där var. Och då har vi dig där. Okej. Okay. Flyttar vi på den här. Och parkerar den lite fint. Ha! Det var den lilla ha. Det blev nog bra. Okej, okay, quick save. Here we go again. 3, 2, 1, kör! Ah. Okej, okay, come on, figured. You can do this. Hoppa då! Så, nu så är det back to basic här. Och här skulle vi förstås... Ah, sula. Jag tror det går. Jag tror det går. Det är inga problem. Jag är inte stressad. Jag är skitstressad. Det här jädra ljudet också hjälper ju inte till, va? Hopp.
Se om vi kan optimera det om det skulle skita sig. Bil! 16, 17, 17 sekunder. Det här är inga problem. Men jag är inte krockig förstås. Jag är så jävla usel bilförare. Det går att springa. Ja, vi klarar det i alla fall. Det är ganska... Det går säkert att göra bättre, va? Men fan, jag klarar banan. Det var det viktigaste just nu, känner jag. Det är helikopeten också. Så, det blir en ny bana, vad roligt. A new tool has been delivered. How nice. Very nice, gummy boys. Hallå då? Nitroglycerin. Jag antar sen att det kan vi... Ja, det är som bomber som inte kräver timer. Då skulle man ju kunna göra så här. Vi säger nu att vi ska... spränga det här skjutet. Vi har fått en bar och grej, vad trevligt. Det är bara bra. Om vi ska spränga den här till exempel. Bam, bam, bam. Och sen sätter man då sist... Hallå, ursäkta. Hoppa då. Boom. Och då får man bort en stor del. Då ska vi se. Amantides. You won't believe this. There was another break-in. Blah, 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 blah. Okej. Okay. Up for a trip. Muratori Islands. A free vacation. Okej. Okay. Åh, vad fint! Tropiskt, vi ska på semester! Dumpa, dumpa, dum, dum! Dumpa, dumpa, dum, dum! Behåll den här, du! Jag behöver inte mitt hjälp... Okej, jag skulle ha den. Helvete. Det är en yellow submarine, det här. Missy, miss, miss. Unpack. Jaha, det var inte mycket vi fick behålla. Check your messages. Okej. Okay. Disable alarm system. Bla, bla, bla. The alarm system. Isla Estosatita. Det är helt ny värld. Nis! Fyra larm som ska bort. Okej. Okay. Kolla vad nice! Trevligt. Fast nu har jag inte alla mina tools kvar. Batteri i vatten! Hello? Hello? Men att det inte finns... Jag har bara slägga nu. Alla dörrar låsta. Ett köskan, tackar. Valuables. Tackar. Plankor. Går igenom hela banan först tror jag innan vi sätter igång med en fuffens. Första huset här. Ska vi kolla också. Tyckte du lös här. Hello? Åh, vad fint.
Gör då! Bomb, valuable. Har vi inga skott kvar? Keep. Hur stor är den här banan? Den är ganska stor. De här två larmen. If you plan to hack any optional, you must hack one of the primary targets last. Så jag måste ta mig härifrån till dit. På 60 sekunder. Titta här. Thank you. Kan vi vara så fula att vi bara åker runt hela skiten? Vi bara parkerar den här båten och så åker vi runt. Bara för att jag kan. Det var tråkigt, jag tror de stora gula skulle explodutta. Kan säkert bygga över, men det hade varit coolt att kunna liksom bara ta den här och lyfta upp. Okej, okay, jag sabbar den. Fan! Okej. Okay. Originalplan, here we go. Vi testar. Tror det var hit jag skulle va? Åh gud vad långt båten var. Jättetråkig lösning måste jag säga. Det är ju mitt egna fel. Ah, misse, misse, pisse, kisse. Måste jag dra också, eller? Nej, det... Och så måste jag ta två stycken. Äh, vad fan! Det var inte plan... Okej, okay, jag får tänka om. Det gör vi nästa gång. Fan! Ja. Tanken var god. Kära tittare, vad tyckte ni om det här avsnittet? Lämna gärna en kommentar, tryck gärna tummen upp och glöm inte prenumerera om du inte redan gör det. Så ses vi i nästa avsnitt. Ha det gott nu! Hejdå!